Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av VP-podden. Det är som vanligt jag, Johan Cato, och Tobbe Christiansen kommer om ett litet slag som ska snacka med idag. Passa på innan det börjar att be er att prenumerera och gilla och allt det där på sociala medier och på YouTube och bli Patreons. Och besök vår samarbetspartner Monster och checka vad de har för typ av kampanjer eller nya produkter för tillfället. Idag så har vi med oss en återvändare igen. Patrik, välkommen tillbaka. Tusen tack. Hej, hej. Hej. Ja, vi har ju haft lite snack här innan så att vi är redan varma i kroppen, känns det som. Men det är sjukt kul att ha dig tillbaka. Ja, men tack. Kul att vara med igen. Ja, det är nästan ett år sedan redan som du var med förra Det är gången. fan sjukt. Ja, Ja, det blev ju lite grus i maskineriet här på. Så det har inte blivit så mycket VP-ande för mig och Asker i alla fall. Då. Men det har ju varit, jag har ju kört annat med andra hundar och fått tävla mycket. Så det har varit jävligt kul. Ja, vi sågs ju en del under säsongen i alla fall. Så det var ju kul. Ja. Faktiskt. Så att, nej, som sagt, senast jag var på plats på alla tävlingar utom majdraget i Göteborg, tror jag. Var jag Okej, inte på. ja, Annars var jag nog på... du var på alla ändå. Schysst. Ja, det var det. Ja, ja, precis. Uppe i Stockholm var ju lite närmare, men annars så var det ändå nere i Vallberga. Det var ju en bit. Liksom. Den där 3 dagars kamp missade jag. Missade om det var första dagen, tror jag. Ja, det var en fredag, har jag för mig. Ja, jag tror det var första dagen missade. Sen var jag med på lördagen och söndagen eller något sånt där. Ja, men det är ju schysst. Ja. Ja, precis. Senast så du var med så som sagt, då fick vi reda på att Asker hade skadat sig. Just det. Och vad var det som vi ska gå tillbaka? Det var någon muskelfäste i Bicepssenans övre fäste i höger fram då. Hade till 2/3 gått av ungefär. Ja. Så det var inte helt avslitet då, men 2/3 av. Så det var ju fram i bogen typ här så. Ja, men precis. Var det, och det visade sig ju genom att vi hade varit på landet och så fick han springa lös som vanligt när jag åker runt lite med fyrhjuling och sånt på ett stort gärde typ, så det är ju superkul liksom. Ja. Sen hade sen efter vi hade sprungit runt det lite så var han lite så här småhalt eller vad man ska säga, gick lite orent fram. Men jag tänkte väl att han kanske har sträckt sig lite eller någonting och sådär. Så han fick vila några dagar och så jag tror han fick vila 5 dagar och så var det borta. Och sen så drog jag och körde ett balansbollspass bara för att se om mjukstarta liksom. Och körde lite balansboll och sådana här balansövningar, så blev han lite halt igen då fattade jag att någonting är ju inte helt rätt. Precis. Så det var därför vi avstod första tävlingen förra året då, för jag ville ju, även om han var till synes frisk efter några dagar, för det var ju några veckor innan då. Så han var ju helt liksom till synes återställd när den tävlingen i Uppsala var, men då bestämde vi på en gång att det ska vi inte köra förrän jag har fått checka upp honom ordentligt. Så då drog vi till en, vad kallas det, fysio, jag vet inte om det var sjukgymnast och allt vad ni är, här i Stockholm. Och hon konstaterade ju ganska snabbt att någonting var galet i bogen höger fram. Och hon sa att han förmodligen har gått med det ganska länge, för hon kunde se att det var typ 10% mindre muskelmassa på den sidan. Det var ingenting jag kunde se, hur mycket hon försökte visa mig. Men det var tydligen där. Så hon rekommenderade att vi skulle dra till artrokliniken där i Söderköping. Och göra en sån här, vad fan heter det nu då? Artroskopi. Hon går in med sån här titthål och kollar vad som är fel och så åtgärdar de det på en gång då, om de hittar någonting. Så vi hörde av oss dit och fick en tid någon månad senare och åkte dit, och då så visade det sig att det var, eller de röntgade ju först då där på artrokliniken bara för att konstatera att det inte var någonting på
hårddelarna. Och det Precis. var det ju inte. Utan allting såg jättefint ut, armbågar och allt, hela framvagnen var ju superfin då. Men, så då gick de ju in med en liten kikhål här på sidan. Och där, ja, han visade ett klipp på iPaden sen hur det såg ut där inne. De filmar ju hela skiten, så hur det såg ut innan och efter operation. Och innan så såg det väl ut ungefär som en trafikolycka med mycket splatter och gegga och äckelpäckel, och det var helt jävla kaos där inne. Shit. Ja, det såg ut som att du typ skulle köra in en kamera in i hjärnan på någon eller någonting. Det var bara liksom helt jävligt. Medan så visade han hur det såg ut efter. Och då så var det liksom ut som att du kom in i ett helt rent rum med ett vitt liksom band bara. Det var liksom, han bara, så här ska det se ut. Men shit, det var liksom alltså. Scenen. Ja, det var en jävla skillnad. Så de rensar ju bort allt som var skadat där, för det här skadade vävnaden, eller vad man kallar det, den hindrar ju att det inte kan läka då. Ja, precis. Så att de rensar bort, och sen så är de, som jag har förstått det, de enda som sätter sina stamceller också, så att de sätter hans egna stamceller så att det ska läka snabbare och bli bättre och allt vad fan det nu är. Så att ja, det blev en sån grej då. Och han sa att han förmodligen skulle bli helt återställd inom 6 till 12 månader. Och nej, men vi har ju efter det så där, det var ju jävligt tufft allting såklart. Jag var ju svintaggad på säsongen såklart då. Så det var ju jävligt tråkigt att det blev så. precis. Vad fan ska man göra liksom? Det är som det är. Men så det var väl några veckor med liksom, alltså det var det ju bara sådana kisspromenader liksom utanför dörren och in igen i stort sett. Han skulle inte röra sig alls i stort sett. Och nej, sen så var det ju liksom, vi gick ju vidare till den här fysion vi hade varit hos från början då. Och fick vi liksom lite såna här små miniövningar vi kunde börja med, och det var ju liksom väldigt små grejer. Och promenaderna ökades för liksom med så här, nu kan ni gå 3 gånger 5 minuter varje dag, nu kan ni gå 10 minuter, och du vet, så här, vecka för vecka. Så vi var ju där en gång i veckan typ och följde upp hela tiden då. Och de här övningarna byggdes väl på successivt hela tiden, vecka för vecka, vad vi kunde göra. Sen kom ju sommaren, och då fick han väl börja liksom vara lite lös, och när vi var ute på vårt landställe då, han springer ju aldrig omkring och är galen av sig själv, utan han är ju oftast, om han är lös så är han ju oftast bara där jag är, eller travar omkring liksom. Så att då fick han börja vara lite lös, och så började vi köra lite springpole till att börja med. Jag tänkte, då använder man ju inte framvagnen så aktivt liksom så. Precis. Bara för att börja få ut lite energi, men då hade det gått bra många månader. Jag tror att operationen var i slutet på var det april? Ja, det är den, alltså, jag spontant säger april. Ja, men jag tror att det var 20 april, någonting sånt, om jag inte minns fel. Så det här var ju någon gång runt midsommar då. Så att, då hade det väl gått 3 månader eller någonting. Eller hur var Aske precis efter operation och så, rent energimässigt liksom? För att... Alltså, jag vet ju att han är jävligt, alltså han har ju världens bästa off-knapp, eller on-off. Han är ju helt fantastisk på att bara vara lugn hemma, och liksom, han finner sig väldigt gott i att liksom chilla. Många har ju problem med att nu har vi inte gjort något på 3 dagar, min hund klättrar på väggarna, men han har 0 problem. Men nu tänkte jag att det blir kanske en utmaning att vara stilla så länge liksom. Men han var stjärna alltså. Han tog det som sån jävla kung. Han var bara okej, nu är det soffan som gäller, och det man märkte efter ett tag var väl typ att så här, okej, nu börjar han bli lite så här jobbigare att gå på koppelpromenader med. Det var liksom som att det spritte lite mer i kroppen när det väl
när det var någonting man kunde reagera på eller någonting, så Ja. var det liksom, man reagerar lite mer eller lite lättare på saker liksom. Det Mm. var väl det man kunde märka till slut. Annars var det verkligen så här, man kom in, sen bara okej, lägger sig på soffan, chillar. Ja. Och direkt efter operationen, han verkade inte ha ont, behövde ingen smärtlindring. Så att det var liksom, nej, Det var ju grymt ju. ja, han var inte liksom halt eller någonting efter Nej. operationen heller. Så det var jävligt skönt att se att han alltså mådde bra. Det är ju klart att det hade ju varit jobbigt att se honom gå runt och ha liksom jätteont eller någonting och inte Ja, kunna det är göra klart. så mycket. Men nu, det var som att han mådde liksom helt bra i stort sett. Mm. Han var ju trött då såklart. Ja, det är klart. Lite sådär som att, det är som att kroppen går på högvarv med läkning liksom. Så Precis. det är som att han var lite sliten utav allt det där, men han Mm. han var jävligt kung på att ta det lugnt väldigt länge. Så det vart jag, trots att jag vet att han är det, så blev jag ändå förvånad att det gick så bra så Ja. länge. Det är ju klockrent. Men när Ja, han var liten, tränade ni mycket på att ta det lugnt liksom? Eller? ja, Mm. ja, men det har vi väl alltid gjort. Att liksom, det är väl mycket därför vi är i holding area och allt sånt där. Jag försöker ju alltid se till att ha en filt med och sånt. Mm. För att vi har väl mycket övat på att filten är ju, då får han en egen liksom plats där han Ja. vet att ja, men den är till för att man ska ligga och chilla på. Ja. Så att så fort han har, det märker jag väldigt stor skillnad på om man går ut på men man går ut och fikar eller man går ut på promenad med kidsen och ska stanna någonstans och du vet, grilla Mm. korv eller vad man än gör, så har man bara någonting med sig som blir hans lilla plats att ligga på, så blir det, då vet han liksom direkt att ja, just det, det är chillplatsen liksom, fan vad Mm. skönt. Så att, nej, men vi övade mycket på det när han var liten med att ta det lugnt på den här filten liksom, Ja. och att det är det man ska göra, eller ska, men att det är jävligt skönt att ta det lugnt på filten, att de hittar en avslappning själva, att det är liksom helt suveränt att faktiskt kunna koppla av. Precis. Det var en upplevelse som jag sent kommer glömma men när vi drog till Tjeckien och körde Evpass Ja. förra året blir det då, 22. Efter EVPLs EM så drog vi till Tjeckien och Mm. körde. Och där var ju holding area var ju ganska stor och det var ju väldigt mycket hundar och det var ju väldigt mycket, ja, det är lite annan typ av hundhållning på många av hundägarna därifrån många länder, och polackerna stack väl ut mest tror jag. Mm. Och det var ju en hel del pitbulls med och de var väl inte så jävla bra på att ta det lugnt i holding area. Nej. Så att man såg ju hur de sa, och då var det väldigt långt mellan dragen i början. Mm. Jag tror att mellan först tog det väl kanske, jag vet inte, en halvtimme innan vi klev in i tävlingen. Mm. Sen så mellan första och andra draget så var det en timme. Ja. Och mellan andra och tredje draget var det också en timme. Ja. Och då de här hundarna som inte kunde slappna av, som bara sitter på helspänn och ska vara, du vet, man såg att de klarar inte av att hålla ihop det i huvudet till slut för att det blir Nej, för precis. slitsamt. Medans Asker, han gick in och la sig liksom så. Mm. Han gick in och la sig och sov. Nej, men så Ja. när jag visste att nu är det väl typ en kvart kvar tills vi ska dra kanske. Då tog jag ut den och liksom gick runt och körde lite småövningar och bara fick igång kroppen igen. Så att han skulle liksom vakna till lite och få igång muskulaturen och så. Så att där kände jag verkligen att man hade sjukt stor vinning av att ha en hund som kunde ta det så pass lugnt in i holding area. Precis. Ja, det är ju ett supervapen liksom. På det sättet att de har energin kvar till det man vill att de ska göra. Ja, exakt. Mm. Nej, men för det var väldigt tydligt när vi var där nere. Det var, ja, alltså men då kände man att det liksom har betalat sig, allt det där man tränar på när han var valp liksom, eller träna, men ja, att man ändå nötte sådana grejer som kanske inte var superkul då, men att det får vi ju tacka Urmatte Irene för. Ja, men precis. Ja, men hundläroverket. Där har man ju lärt sig jävligt mycket vettigt ifrån, kan jag ju säga. Det är ovärderlig kunskap man har fått med sig därifrån. Från när han var liten och sånt. Och vi gick ju på väldigt mycket kurser hos dem och så. Så att, ja.
Jag tror vi har gått alla kurser i stort sett som finns där, nästan. Men... Det är ju klockrent ju. Det är ju värt jättemycket att göra det jobbet. Ja, men det är verkligen det. Och man vet ju, det är även inte om man det inte ska... roligaste alltid, men det... Precis. Och även om man då inte ska tävla, så jag menar, det ser vi nu då under rehaben, så hade du ju jättefördel att han faktiskt mådde bra av att slappna av. Både mentalt och fysiskt liksom. Ja. Helt klart. Sen är det klart att alla är ju olika individer. Han kanske bara är en sån hund också som är bra på det. Men jag tror att alla kan ju göra det bästa av det man har i alla fall och försöka få till det. Så det är liksom, och med det sagt så är det inte att alla kan vara, att de inte kan göra någonting i 3 månader utan att klättra på väggarna. Men jag tror man kan alltid förbättra det utifrån från start liksom. Eller om man inte gör det alls så kan man i alla fall få det till att bli bättre. Precis. Ja, men det är jag helt övertygad om också. Att hade du inte gjort det jobbet med Asken när han var ung, så hade det ju varit svårare nu. Ja, även om han hade haft det naturligt, så hade han mer varit van vid att röra på sig. Liksom, att det bara är det man gör. Liksom. Så att, ja, exakt. Det tror jag. Det är riktigt bra. Ja, har Tobbe kommit med också, men han har missat allt det roliga. Men, jag ser honom inte. Nej, okej. Ja, men han är med här lite på en kant. Men ja, just det. Men jag tänkte på det här med stamcellerna. Ja. Jag tycker det är lite spännande överlag. Så, men var det vid ett tillfälle han fick stamceller, eller var det flera? Ja. Nej, det var den gången med operationen. Så... Ja. Och så jävla mycket mer än det vet jag inte. Jag vet typ ordet. Och sen att de gjorde det på en gång. Så att det är därför jag har blåställ på mig istället för något. Ja, men precis. Nej, men jag är inte så jävla hemma på hela grejen. Utan jag vet bara att det var väl något speciellt som ska vara bra. Och jag tror att de var ensamma i Sverige om att göra det. Om jag har förstått det rätt i alla fall. Men det skulle inte förvåna mig alls, för det är väl det, jag tror inte det är så vanligt överlag så liksom. Men jag var mest intresserad av om man använde den, eller om man fick det flera gånger liksom. Nej, det var en gång bara. Det var den gången vid operationen då. Precis. Så då, och tack vare, men stamcellerna gjorde ju också att man fick ju inte köra, man skulle ju inte ha smärtlindring i form, inte antiinflammatoriskt eller vad det var i alla fall. Nej. Jag tror första 14 dagarna eller något sånt. För det kunde, och inte laser och sånt heller, för det kunde liksom fucka upp det med stamcellerna eller något sånt. Ja, så man skulle inte göra typ någonting egentligen. Nej, man skulle låta det få göra sin magi. Det gjorde, exakt. Det skulle liksom göra jobbet. Ja. Men sen som jag sa, han verkade inte behöva, han hade ju inget ont alls eller något. Men jag tror de sa det just att stamcellerna, hej gubben, kom där. Ja, du kan. Kolla! Nu fick vi se honom också ju. Härligt! Oj. Ja, nej men de sa väl det, att det är liksom smärtlindrande i sig också och grejer, så att de sa de brukar inte behöva det. Ja, jag tror att det var det de sa om det i alla fall, om jag inte minns fel. Jag var lite så här, man var lite spänd inför hela operationen och vad utfallet skulle bli och vad de skulle, så när han stod och berättade allting efter, det var bara liksom så här, man är lite halv panikslagen och man vet inte liksom, kommer han bli återställd, vad händer, är karriären över, kommer han bli bra, kommer han liksom, Så det var mycket info på kort tid liksom. Så att jag kommer faktiskt inte ihåg allting han sa, men Ja, det är ju fullt naturligt. Det är ju skitsvårt att ta till sig all information när det är en sån grej. Liksom. Alltså det är, som du säger, man är ju någon annanstans mentalt också. För att det är ju tufft liksom. Det är så mycket frågor som man inte kan få svar på förrän långt senare. Nej, exakt. Men det känns ju ändå som att han hade ju rört sig i vardagen. Han hade rört sig ganska normalt inför. Ja. Nej, det var liksom, alltså det märktes i stort sett ingenting. Det var bara att han blev halt efter han hade sprungit. Alltså de sa ju det, för jag frågade ju såklart om de trodde
både fysion och kirurgen då, eller vad man säger. Om de trodde att det hade med drag att göra och sånt. Ja. Och weightpull, och de sa nej, det tror jag inte. Utan de var rätt övertygade båda två om att det handlar om en sån här fläkskada. Att man liksom har halkat ut när man springer snabbt. Och så du vet, blir det någon grop eller något halt. Så de sa det är så här klassiskt att man fläker ut med benet. Ja, precis. Så det var ju jävligt skönt att de inte sa liksom, jo, du har förmodligen dragit för tungt. Sen, då hade man ju blivit liksom rädd för att dra tungt igen. Eller liksom, Precis. men de sa nej, det är inte liksom, ja, absolut största sannolikt inte med det att göra. Och hon sa ju det att förmodligen är det bara det som har hänt, att han har säkert gjort det här flera gånger. Det är därför jag har skadan, men sen till slut så blev det liksom droppen som fick vägen att rinna över, om man säger. Det var därför det till slut blev akut, som det kallas, att det syns, att det blir, för hon sa det att han har säkert gått med 4-5 månader liksom. Innan det... Det är lite sånt som händer i agility-sporten typ varje dag liksom. Ja, men precis. Så att mer weightpull och mindre lek liksom. Eller hur? Nej, men det är ganska intressant för att de flesta skador på hundar som jag känner till, vare sig de håller på med weightpull eller gör någonting annat, så är det ofta i typ av lek, eller alltså det är mycket det är hastighet och att någonting glider ut, eller att de ska göra någon snabb förflyttning liksom. Jag menar, nu i min ålder så är det, förr så kallade man ju det innebandy-hälsenor liksom på alla gubbar som spelar innebandy, och det var ju samma sak, de skulle sprinta för första gången på 20 år och det klarade inte kroppen av liksom. Men i hundarnas fall så är det kanske, de klarar ju av det, men som du säger, då har de gjort det så många gånger och till slut så blir bara kraften för stor liksom. Det är ju lite som tant Bellas uppförare Eva sa någon gång för länge sedan, då bollkastning medför bara 2 saker: stress och skador. Ja, helt sant. De akuta skador jag har sett live har alla 3 innefattat en boll som kastas. Och det har inte varit några krockar, ingenting, men det har varit snabba sidoförflyttningar för hunden liksom, eller hopp som de har landat på ryggen eller sådär. Alltså de har ju ingen konsekvenstänk på det viset liksom. Det har ju faktiskt oftast inte vi heller. Tänk hur många som halkar nu när det är vinter och skadar sig på grund av det liksom. Det är inte så att man har varit oförsiktig heller, utan det är bara... Nej. Det är därför det kallas olycka, antar jag. Antar det. Ja, precis. Ja, nej, men så det var ju faktiskt hur som jävligt skönt att det inte var weightpull relaterat på så vis, eller någon annan direkt träning på så vis heller, att det liksom, utan att det är att han har de gångerna han har fått springa lös när vi är på landet och grejer, och framförallt då när jag kör omkring med fyrhjulingen som en tok och han tycker att det är superkul att springa med liksom, och det är säkert, det är bara då han har de hastigheterna och det kan hända sånt liksom, för det precis. Annars så är det ju aldrig, så att nej, så det var ju faktiskt skönt, och det gav mig liksom mera hopp att men då kommer vi nog kunna komma tillbaka till samma nivå. Man behöver liksom inte vara rädd för att dra tungt ska medföra att det går sönder igen liksom, eller någonting. Nej, precis. Nej, det är ju skitskönt att veta. Det var skönt. Ja. Yes. Men det var ju skitskönt att det inte var liksom träningen som hade varit orsaken eller tävlandet som var orsaken till skadan ju. Nej, men såklart. Det var ju... Ja, för mig var det i alla fall jävligt skönt liksom, både för framtiden och dåtiden, eller vad man säger, att man inte kände att man hade gjort något galet liksom, egentligen så, utan att det faktiskt är olyckshändelse, man ska säga liksom, så att precis. Ja, det är ju jättetråkigt ändå, men som det är skönare på något sätt ändå med en olyckshändelse än att man kanske medvetet har gjort något fel. Ja, precis. Ja. Nej, men... Eller inte medvetet, men det man medvetet har gjort har varit fel liksom. Ja, och det var ju därför jag liksom direkt valde att stå över den Uppsala-tävlingen. Han hade ju garanterat gått igenom vetcheck
Jajamän. Och säkert kunna tävla första dagen utan problem. Mm. Men jag vill ju inte, jag har ju aldrig någon avsikt att han ska bli sämre av någonting. Nej, Så precis. att det är liksom, för mig var det aldrig något alternativ att ens försöka tävla med en eventuellt skadad hund. Nej, precis. Det Nej, är ju, det är ju väldigt rätt val liksom. ja. Nej, men det var liksom aldrig något, fanns inte ens på kartan och ens, ja men jag kan ju prova eller liksom, han verkar okej nu, utan nej, Precis. då måste man ju checka vad fan det är först så att det blir ordning. Exakt. Ja, men verkligen. Men du sa att ni hade fått lite övningar och sånt från fysion, eller vad vi ska kalla henne. Vad var det ni gjorde där i början, i början av rehaben innan ni började med springpolen? Ja, nej men det var mycket, det skulle ju handla mycket om att han skulle kunna spegla mina rörelser, typ att jag skulle gå framåt, då skulle han backa, så vi skulle ha typ 1 meter ifrån oss, mellan oss liksom. Så om jag tog ett steg fram, då skulle han ta ett steg bak. Om jag tog ett steg bak, då skulle han ta ett steg fram. Om jag gick åt höger sida, då skulle han gå sin vänster sida då, liksom i sidor. Så det var väl att försöka lära in det för att man sen skulle kunna bygga vidare på det successivt och sen börja kunna kliva ner i såna här, ja men typ små upp- och nervända, som man säger, burkar som får lyfta på tassarna och förflytta sig och sånt. Och jag ska väl helt ärligt säga att det är inte riktigt min Oscars typ av aktivitet eller träning. Och jag gillar ju att bli, alltså jag vet inte, jag är lite halvt tävlingsinriktad i mycket. Och jag gillar ju inte att känna att jag inte är så bra på saker. Känner igen det där. Så att jag var ganska uppgiven. För jag kände inte att det gick så jävla bra. Och jag kände inte att jag liksom klarade av det som jag trodde förväntades att jag skulle kunna liksom. Och så hade jag väl känslan av att, för vi var ju där varje vecka och så byggdes övningarna på och jag kände liksom inte riktigt att jag hade hunnit sätta det vi hade gjort från förra veckan. Och så blev jag jävligt stressad över det och så pratade jag med henne om det. Men kära vän, liksom, det är ingen tävling liksom. Ni gör ju så gott ni kan. Det är ju liksom, så till slut så lyckades jag väl släppa liksom min interna rehabtävling med mig själv då, att jag skulle bli bäst på rehab helt plötsligt. Eller något sånt. Nej, men jag var helt störd i skallen av att jag liksom inte kände att jag fick liksom inte till det här superfina, perfekta allting. Men det handlade inte om att det behövde vara fint och perfekt, utan det handlade om att man skulle göra liksom rörelser och ha lite kul och liksom. Så att när jag väl lyckades släppa på den prestigen och så, då gick det väl liksom okej. Och vi nötte på med de grejerna som vi ändå lyckades göra. Och det var ju liksom mycket säkert. Men det kunde vara kliva upp på saker och ner och sidorna och bara för att få igång rörelseapparaten liksom. Precis. Och bygga upp sakta och så. Så att det var väl ungefär det som var. Att det var det som var mycket utav det. Men så var vi där på laser en gång i veckan också. Okej. Ett tag var vi där 2 gånger i veckan. Både laser och övningar och hon klämde och kände och allt sånt liksom. Och följde upp allting. Och det verkade bra. Asker en Jedi nu liksom. Ja, typ. Nej. Långt ifrån. Alltså, Tycker du att han har blivit smidigare i sina rörelser eller är han bullig-klumpig fortfarande? Ja. Nej, alltså, han är smidig när han vill, men samtidigt så är han en jävla buffel. Ja. Det är liksom, han kan ju vara smidig, men inte på beställning sådär. Alltså. Nej. Nej, men till slut så hade vi bara kul åt det, att det bara var liksom någonting vi bara gjorde ihop. Det behövde liksom inte vara något prestige i det, att man behövde inte bli bäst på det. Nej, precis.
Och sen kom ju sommaren då. Och då tänkte jag väl att liksom, jag checkade ju såklart med henne först om hon trodde att det var okej att han gick omkring lös. Och hon bara, ja, så länge det är liksom kontrollerat så är det inget problem alls att han går lös. Och sen så, jag körde mycket på de här, när vi fick börja gå lite längre promenader och så. Så för att gå, det är väl också en sån sak som jag kanske önskar och borde ha lagt mer tid på hela tiden. Det är väl det vi är sämst på. Det är vanliga slappa koppelpromenader utan uppgift liksom, när man bara kan gå. Då ska man ju gärna dra lite i koppel och då tänkte jag att ja, men sådana promenader kommer ju slita mycket mer på honom när han inte får dra. Och så då han fick gå ganska mycket på vanligt sånt elektriskt löpande. Jag kan kontrollera hastigheten. Precis. Så där körde vi mycket och väldigt så här, det har han gjort alltid. Så han står ju utan, han har ju ingen koppel på sig eller något sånt, utan han står ju bara där och följer hastigheten. På tal om det är någon, jag har ju plockat hem elektriskt band från lokalen. Och just nu är det någon liten jävel som håller på att dansa på den bakom mig. Ja, men de är ju en jävla bra lösning just i en sån situation, liksom, så han lugnt och stilla kan göra. Ja, exakt. Nej, men då kunde vi hålla liksom att nu får du gå i skritt liksom i 10 minuter. Sen kan vi köra lite trav i 5 minuter. Och alltså lite så här mer kontrollerat istället för att det blir det här. Där var någonting och vi ska bort hit och lukta. Eller där kom en annan hund som jag inte tyckte om. Eller, alltså, för jag ville eliminera alla de här riskerna att det skulle kunna bli något som man inte skulle göra. Precis. Så att det kom jag på nu då. När jag tittade åt höger och såg löpandet där så kom jag på. Ja, men det körde vi mycket. Och mycket långsam skritt. Det är ett sån här väldigt långsam. Så att det är sjukt jobbigt för dem. Både i huvudet och fysiskt att gå jättelångsamt. Det är ju imponerande när man gör saker och ting, även själv, när man ska göra någonting långsamt som man är van vid att göra snabbt. Det är ju en prova att göra liksom 10 armhävningar som du ska göra på 30 sekunder liksom, istället för att göra dem på 7 sekunder. Ja, men det är ju en enorm skillnad. Vilka 10 som är jobbigast liksom. Precis. Nej, men det är en enorm skillnad faktiskt. Det är sjukt häftigt. Det är fantastiskt att ha förutsättningen att kunna ha ett löpband på det viset som du kan ställa in. Liksom. Inte bara dina egna. Nej, för jag använder ju alltid löpband för uppvarvning och nedvarvning. För han har inte den funktionen i sig själv på löpband. Jag har inte fått till den här. Nu kan vi ta det lite lugnt på millen. Utan på millen då ger man allt. Ja, precis. Där ger man 110%. Så han får ju alltid värma upp på vanligt löpande innan vi ska milla. Ja, precis. Ja, men det är ju vettigt så att det inte händer något mer liksom. Nej då. Alltid uppvärmning och nedvarvning och sånt. Och så. Du är duktig du. Det är fantastiskt. Det var jag lite slarvig med, ska jag ärligt säga. Framförallt nedvarvningen var jag ju slarvig med. Faktiskt. När man kommer tillbaks till bilen eller något, då är man klar. Ja, men precis. Nej, men det försöker alltid lägga. Det behöver inte vara någon märke. Det är inte de få fördelar med att inte ha bil. Ja, precis. Du har ju alltid fått till det automatiskt, men antingen cykeltur eller promenad hem då liksom. Nej, det gjorde jag för många gånger. Hundarna fick hoppa in i bilen och sen körde vi hem liksom. Det var alldeles det var dumt. Det skulle man verkligen inte. Men det händer ju det också när man har ont om tid liksom, men det är väl framförallt om man är iväg på någon dragweight-runda liksom. Då kan det ju bli att om det är pissigt väder eller iskallt, då vill man ju kanske hellre hoppa in i bilen och komma hem. Men det ser ut som att han är mer sugen på det då också än att gå en liten nedvarvningspromenad liksom. Så. Faktiskt. Nej, men det tänker framförallt när de har kört såna här explosiva grejer eller snabba grejer och sånt. Då tycker jag det känns extra bra att köra lite innan och efter så att de är ordentligt varma och det kan man ju se när han kör löpband först. Fint travsteg, strava på och sen så hoppar man över till millen, ger 110% en stund och sen när han ska tillbaka till löpbandet och tar det lugnt igen, då benen är ju som pinnar. Alltså. Han är ju så styv i benen så att
steget är jättekonstigt. Han är ju, du vet, bakbenen är ju så jävla slut efter han har kört en stund på millen. Så att det är, men så får han stå där i liksom 15 minuter till. Då kommer ju liksom allting igång igen och blir... Nej, men så jag tror det är jävligt nyttigt. Men där ser du ju direkt liksom effekten av nedvarvningen. Att få bort syran och skiten från musklerna liksom, så att de är fräscha igen. Liksom. Ja. Det finns ju en anledning till alla riktigt bra idrottsmän och kvinnor faktiskt gör det där. Framförallt tror jag efter som... det är ju inte en sprint heller riktigt på millen. Det är ju eller det är en jävligt lång sprint kan man väl säga egentligen. Ja, alltså det går ju att använda som vilket som. Jag kör en hel del sprint också. Att man kör liksom bara max och så kör man 15 sekunder. Och sen så stopp och sen vila 1 minut och sen så 15 sekunder till exempel. Eller bara för att få att det inte går över till att tempot går ner och man börjar bruka massa annat. Utan att man bara vill ha ut det här första smällen liksom. Pang, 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 pang och sen stopp. Riktigt explosivt liksom. Ja. Det är väl det vi har mest användning för egentligen i VP:n då, om man tänker. Så är det ju. Konditionen har ju också lite just när det gäller återhämtningen, men till själva draget så är det ju explosiviteten som verkligen gör stor skillnad ju. Ja, nej men så att det finns en anledning att 100 meters löpare ser ut på ett sätt och långdistanslöpare ser ut på ett annat sätt. Så. Det finns ju faktiskt det. Det är ju så. Det är inte en slump liksom att de ser ut på olika sätt. Många brukar ju fråga mig om inte jag har vunnit maraton några gånger. Jag är ju som klassisk långdistanstyp. Det är ju... Ja, jo, men jag tror att vi brukar få den frågan ofta, alla tre här faktiskt. Så. Ja. När vi vann Boston Marathon senast. Liksom. Ja. Exakt. Men du, på tal om nu lite annan träning än rehab. Hur la ni upp återtågsträningen eller vad vi ska kalla det? Men först så följde vi såklart upp hela tiden med... Det var ju inte lika ofta besök hos fysio och sånt under sommaren. Utan då fick det mer vara en sommar utan någon sån dragträning direkt då. Det var väl lite grann. Jag var väl på något besök så frågade jag såklart om det var okej att börja dra lite försiktigt med kätting och sånt. Och det var fine. Och sen bara att man hela tiden har kollat att det inte blir någonting då såklart. Så då började vi väl dra lite försiktigt. Då var man ju tillbaka på sån här startvikter i stort. Alltså, du vet, man slängde på någon 8 kilos kedja som... Ja, han undrar väl vad fan är det som... vad är det här för något? Och då... Nej, men så... Och så passade... Då körde jag liksom... Såg till att verkligen... Att man inte körde liksom... nu körde vi idag, så nu kan vi köra övermorgon igen. Utan då man kanske körde en måndag och sen så väntade jag till nästa måndag. För att alltid låta allting återhämta sig ordentligt. Och om det hade blivit någonting som har gått upp lite eller att det alltid hinner få återhämta sig ordentligt liksom. Och, jag kommer faktiskt inte helt ihåg vilken ordning vi började göra, men vi började ju få liksom klartecken och göra mer grejer i alla fall. Och så började vi simma då, lite samma veva eftersom vi har ju liksom tillgång till egen strand på ena landstället och så, där vi hänger mycket på sommaren och då fick han ju börja simma och det var ju samma där. Han fick simma ut och hämta sin leksak liksom en gång. Och sen var det liksom, men nu ser vi i 2 dagar om det blir någonting liksom. Bara för att se att inte själva rörelsen drog igång någonting eller någonting. Nej, men eller hur? Tog det jävligt lugnt med allting. Så att jag var väldigt försiktig. För min största rädsla var ju såklart att man skulle göra någonting som skulle förlänga processen eller förstöra någonting. Så man var väldigt försiktig med allting. Men det är väl det liksom rörelse. Oj, du har jättedålig uppkoppling Tobbe, så det hackar jättemycket. Men jag tror att... Det är boksäsong med Bella. Ja. Okej. Ja.
weight. Ja, precis. Det laggar lite där. Men jag tror att alltså, rörelse är ju fantastiskt bra för läkningen. Men det finns ju också en gräns där det blir för mycket. Jag kan tänka mig att det är svårt att veta vad den gränsen är. Så att det är jäkligt vettigt att verkligen, alltså nästan överdriva försiktigheten till en början i alla fall. Liksom. Ja, men det var verkligen så. Att jag liksom tog det superpiano och bara provade någonting och sen så lät jag liksom, men nu får vi se om det blir något liksom. Och provade någonting nytt och provade lite längre och lite tyngre och liksom så här, men det går fint. Och sen var det väl till slut då så innan, så hade vi fått good to go att liksom i stort sett dra igång med träning liksom fullt ut. Så vi var faktiskt hemma hos Sivert och körde vårt första vagnspass. Det var någon gång, när var EM? Var det september? September, va? Ja. Så det måste ha varit någon gång i augusti. Så var jag hemma hos Sivert och körde ett vagnspass. Jag tror att det var på en lördag. Och det var ju givetvis ingenting tungt eller någonting sånt, utan det var ju i stort sett bara för att se, eller vara tillbaka lite på banan, se om han kom ihåg vad vi höll på med och liksom hur han skulle reagera på att vara tillbaka på banan. Så vi var där och körde och det var ungefär som att vi hade tränat hela tiden. Allt satt som vanligt. Stort sett. Det var väl första draget när vi skulle in på banan, så var det väldigt mycket spännande lukter på vägen in, för det är ju hemma på Siverts tomta. Så då var det lite så här, jag ska bara lukta. Så, men sen så fort vi kom in på banan, då var det ju liksom som att vi inte hade gjort något annat. Så det var ju väldigt skönt, eftersom det är klart, jag var inte orolig att allt skulle vara borta, men jag tänkte ju att så här, men han kanske har glömt bort detaljer eller liksom, Men det var verkligen som att, det här vet jag ju. Så vi hade superkul, bara körde lugnt och lätt och inget mer med det. Men sen var det dagen efter, tror jag det var, så fick han springa på vanliga löpbandet och bara trava lite och sånt. Och sen när han var klar, när jag stängde av löpbandet, så skulle jag bara klappa han på ryggen så här, bra jobbat liksom. Och då när jag kom till bak på ryggen, då bara sjönk han ihop så här. Oj. Och jag bara, wow, vad fan hände nu liksom? Och så bara ströka igen, kom dit bak då, hela röven åkte rätt ner i backen. Inte liksom under sig, utan han liksom verkligen sjönk ihop. Och jag liksom, vad i helvete är det som sker liksom? Så bara tog jag jätteförsiktigt liksom uppe på ryggen så här, med fingrarna och klämde från nacken och baköver och kände försiktigt. Så när jag kom dit bak, men en liten bit framför, vad heter de, höftbenen? Precis. Då bara liksom pep han till och sjönk ihop och jag bara, shit, vad fan är det som händer liksom? Och det hade ändå stått och tittat på honom länge när han travade. Det var ingenting som syntes när han gick eller det var inget konstigt med steget eller någonting. Jag tänkte, vad fan är det här nu liksom? Jag orkar inte en grej till. Äntligen fick komma in på banan och köra och liksom, så gick ut med han och tittade när han gick. Jag syntes ingenting och så kände jag igen på han där ute. Det var ju samma grej igen. Han hade så jävla ont så fort man bara nuddade där bak nästan. Liksom. Så det var ju lite så här, oj, vad fan är det här nu då? Liksom. Om man sliter av en bicepssenfäste nästan och inte visar någonting. Men sen när man petar på honom på ryggen så håller han på och skriker. Då tänkte jag, vad fan, nu måste det ju vara... nu är det något allvarligt liksom. Jag tänkte, jag vågar inte ens tänka vad det här är. Nej. Så då var man väl lite uppgiven igen. Ringde en annan fysio som jag hade fått tips om faktiskt. Inte helt säker på varför, men jag gjorde det i alla fall. Eller sjukgymnast. Jag vet inte om det bara kallas fysio, men en sån som har massa diplom och jätteduktig ska de vara.
Så hörde jag av mig till henne, fick en tid några dagar senare. Och han blev väl långsamt bättre, men det var fortfarande liksom väldigt oskönt när man tog på honom liksom. Kommer dit och hon känner ju på allting och jag berättar ju hela historiken bakom, ja, som har varit en operation innan och så hon känner igenom hela honom och han är liksom superfin rakt igenom. Allting är tipptopp förutom att han är lite förskjuten i bäckenbenet så här, lite skev. Så hon rättar ju till det och sen så säger hon, ja men nu är allting bra. Och så sa hon, men nu typ, ta det lite lugnt i några dagar och sen kör ni på igen. Och så sa jag, okej, men ska vi ha en återbesök? Liksom? Nej, det behövs nog inte egentligen för att jag tror inte det behövs. Nej, men jag vill ha det i alla fall. För då vill jag veta att det liksom är okej sen också. Efter vi har kört. Men hon bara, okej, men gör så. Vi tar det lugnt några dagar och sen så kör på ordentligt sen så att det inte blir något liksom att du går runt och är försiktig nu, för då är det ingen mening liksom. Då får du inte reda, eftersom han ska komma igång. Det är en hund som ska jobba. Då är det ingen idé om han ligger på soffan i 2 veckor så kommer du tillbaka. Så det är bättre att du kör på nu liksom. Så att, och det måste ha varit typ 2 veckor före EM, för då så började ju, sen var han ju helt fin sen. Dagen efter var han ju helt bra. Då var det liksom ingenting. Då var han inte ont. Ingen smärta alls? Ingenting. Det var helt borta allting. Men jag väntade ju några dagar som hon sa. Sen... Bäckenet är ju samma som Börje åkte på. Jaha, okej. Ja, lite snyggt. Ja, nej men så väntade några dagar som hon sa. Sen började vi träna. Och då började jag köra liksom. För jag hade ju sagt, jag frågade henne såklart om hon med skadan och allt. Och hon bara, allt ser jättefint ut. Och hon kände ju på hela liksom rörelseapparat. Hon var supernoga. Så hon kollade verkligen igenom hela honom. Konstens alla regler som inte jag kan då. Men nej, men hon var tipptopp alltså. Och hon sa, nej men det kan liksom inte bli bättre. Så hon bara, han är good to go. Det är bara att köra typ. Så då började vi träna på lite tyngre då. Eftersom jag dessutom hade det här återbesöket 2 veckor senare inbokat så ville jag ju verkligen se nu då. Och sen så sa hon det, men se till också att du kör innan du kommer tillbaks. Kör ett vagnspass igen. För att se om det kommer tillbaka från det då liksom. Precis. Och då, EM var väl på en lördag och jag hade återbesökstid på tisdagen tror jag. Så då under prisutdelningen på EM så smög jag in på banan och passade på att träna där med honom. Och det gick också så jävla bra. Det var så jävla lugnt och harmoniskt, fint. Det var, så jag lastade på en del sten och bara körde. Och det gick som en dröm. Och jag var så jävla glad att bara stå där inne igen. Och tillsammans med honom var det kul. Och sen så väntade vi såklart på, kommer det bli någonting nu då? Och nej, jag märkte ingenting. Gick tillbaks till fysion och hon sa, nej, han är helt tipptopp. Det är ingenting. Okej. Så sen den dagen så har vi väl egentligen kört på liksom tyngre igen. Inte liksom något vansinnigt att vi kört bara tungt, utan vi fortfarande har försökt stegra upp det. Man kan ju inte förvänta sig att han är tillbaka liksom. Bara för att han får börja träna tungt så är han inte tillbaka såklart. Och det jag märkte det främst på när vi började köra tyngre, det var liksom kanske inte nödvändigtvis hur snabbt han sprang eller hur snabbt han simmade eller något. Däremot så var det ju så fort vi körde grejer som men som ni pratade om i förra avsnittet. Jag är lite dålig på vilken som är vilken. Men den typen av träning när kroppen behöver mer syre än vad den får. När du får mjölksyra och sånt. Ja, precis. Ja. Anaerob träning. Anaerob sprint, och precis. Typ. Ja. Sprint och sånt. Det märktes ju att han hade inga problem att sprinta. Men han kunde sprinta väldigt mycket kortare tid. Ja. Och han kunde ju simma lika fort som vanligt, men väldigt mycket kortare tid. Ja. Så att allting som behöver, alltså som krävde mycket, alltså allting som
var explosivt och sånt. Där tog ju liksom kraften slut väldigt mycket snabbare. Det var väl den absolut största skillnaden jag märkte från när vi kom tillbaka till träningen. Det var liksom det som verkligen var så jävla vad fort du blev trött nu liksom, och vad fort du tog slut. Precis. I vanliga fall när jag simmar, åker runt som en jävla motorbåt i 20 minuter nonstop. Nu var det liksom så här, 4 längder, sen bara såg ut som någon, du vet, vred från sköldpaddan till, eller från haren till sköldpaddan. Ja, precis. Liksom. Ja. Vad fan hände liksom? Alla husägare förstår den. Nej, men det var liksom så det var det som märktes liksom. Det var inte liksom att oj vad sakta han simmar från början, utan det var bara att kapaciteten att hålla tempo och sånt uppe var ju som bortblåst nästan alltså. Men det är där man märker just det, när man får lite volym i träningen. Så alltså toppen behöver inte vara det som först får effekt. Nej. Men bredden kommer när man börjar få lite volym i träningen. Och Ask har inte haft någon volym, så toppen har ändå funnits ganska nära den gamla. För den har inte tappat, men han kan inte återupprepa det speciellt ofta. För att han har inte den basen längre. Liksom. Nej. Sen han kan ju bygga upp den basen mycket snabbare igen för att han har haft den. Liksom. Men innan man har påbörjat det bygget liksom, så det är ändå... men nu är vi nog relativt nära tillbaka, tror jag. Inte så att vi har mätt så liksom någonting, men det är bara känslan är att nu när vi simmar så är det som det var innan, och nu när han springer på millen så är det som innan, och så att det känns som att han har kommit tillbaka snabbt ändå liksom i det. Han drar ju DV-runder som är tunga som innan, och men så jag tycker väl att nu är det bara fortsätta mängda på med allting och fortsätta bygga, så ska vi nog vara tillbaka till säsongstart. Ja, skithäftigt. Men du, på tal om på DV då liksom och sådär, hur ofta och hur långt och vad är tungt? Jag brukar väl nu har det ju varit lite specialväder här då. Det har ju varit kallt och halt, men i vanliga fall när det inte är för kallt och för mycket is och skit, så jag försöker väl att ha helst 2 gånger i veckan i alla fall. Som jag drar, och då den ena gången brukar vara mer som en runda vi går, som jag tror att den är 2 kilometer eller någonting. Och den är lite kuperad och det är lite halvtungt underlag generellt. Där brukar han väl gå med fan blir det? Ja, men ungefär 100% kroppsvikt. Brukar vara lagom där. Och sen så jag gillar ju bäst att gå nere på en strand som är jävligt bra nära där jag bor. Då är det liksom, det är typ precis ovanför där sanden slutar, eller grus. Det är inte sån fin sand som ni har på västkusten då, Tobbe, men det är mer som grus då, typ. Ovanför där gräset, eller där sanden slutar, där börjar ju lite som gräs / dirt underlag liksom, lite sånt. Så där är det jävligt bra att köra lite mer start och stopp, och så jag brukar gå liksom fram och tillbaka, det är ungefär 100 meter. Så man går liksom bort, då går man på gräs, dörten, då blir det lite lättare, och sen så går man tillbaka i sanden, då blir det ju tungt som satan då. Och så kan man ju hänga på, det är det jag gillar med att gå fram och tillbaka, för då kan man ju då kan man ju alternera med vikterna lätt utan att behöva ta med sig. Men då har du ju allting ligger där vid starten, eller vad man ska säga. Så kan man ju köra 2 varv med lite tyngre, och sen häktar man av, och så kör man några lättare runder som får liksom aktiv återhämtning, eller vad man ska säga. Sen lastar man på igen, så går man ett varv, och så den typen gillar jag väl bäst egentligen. Det tycker jag är... Det är ju så nice när man hittar sådana runder. Jag vet som vi hade här på Tippen när vi
gruppen körde där innan mycket då. Där hade du ju ett varv, där var ju 500 meter, så det var ju väldigt lätt att justera och ändra och ja. Så att, ja. Just det, att kunna få till någon typ av intervall, och där har du liksom naturligt intervall i underlaget, men också det är inte så långt. Ja, så du kan ändå, för det är både underlag och vikt. Precis. Då kan man verkligen få det som passar bra för dagen liksom. Och är sportspecifikt lite. Faktiskt. Jag vet, jag och Tobbe nu när vi har pratat en hel del med Sivet här ju det sista halvåret. Om träning och han tränar ju inte traditionell DV alls egentligen. Nej. Och både jag och Tobbe kommer väl från framförallt jag kommer från en värld där man i stort sett bara går DV 2-3 kilometer. Ja, just det. Ja. Men när man börjar tänka efter så behöver man ju ha den andra delen nästan mer, kan jag ju tycka, för det är där man får styrkan liksom. Ja. Men det är ju lite då, jag menar, men jag kommer ju från lite lättare hundar som Fisen, där du har, alltså det blir ju jävligt höga procent med ett litet freak som Fisen liksom då. Så då har du Asker då, lite där, ja men han är ju, han är inte stor hund, men han är inte liten hund, han ligger precis mitt emellan, och sen har du då Sivert som är, men den andra ytterligheten liksom då, så att det är ju lite så att Asker ligger ju någonstans där mitt emellan, så att det är ju jävligt intressant liksom. Nej, men skulle jag tänka egentligen bara på träningen, då hade vi kanske egentligen bytt ut den där skogsrundan mot något annat. Men jag tycker det är jävligt mysigt att gå bara, och den ger ju mer än för honom än att gå utan liksom. Precis. Och jag tycker där man brukar, jag gillar ju ändå att se, för jag tycker ändå man bygger på någon sorts, jag vet inte vad man ska kalla det, men det är liksom men lite jävlar anamma, för att ibland kan det ju bli jävligt tungt liksom. Man vet att det är liksom det är 10 minuter kvar tills vi kommer till bilen. Då, och man ser att men det är jättejobbigt nu alltså. Men så bara, du vet, man masar på lite och kom igen, vi är snart fram, och bara så här, ser de hur de bara borrar ner skallen och bara kör liksom. Vi ska till bilen, alltså. Precis. Men kommer man fram och men jag gillar att se att det inte bara blir det här för fan, nu vart det jättejobbigt, nu skiter vi där. Kan du ta mina kedjor? Exakt. Nej, och det är ju grejen också. Det blir ju, alltså, du som tränar så mycket som du gör, och så jag som tränar så mycket som jag har gjort liksom. Det är ju där, kör du samma runder. Du har ju sån jävla fingerspitsgefühl liksom då, va? Just för att du känner till de här jävla runderna så bra. Så du kan justera, och redan när du kommer ner eller när du går ut, du har lite koll på, men det är så här väder idag, men vi kommer få lägga oss ungefär där liksom då, så du kan ju justera, och verkligen, det gör det ju lättare att ligga på gränsen också. Det är samma med den skogsrundan jag går. Det är faktiskt ingen runda, utan det är också, jag går till en punkt och sen så går jag tillbaka, och jag gillar att göra så av den enkla anledningen att ibland så är ju underlaget väldigt mycket tyngre än vad man tänker, och jag ligger ju som sagt gärna på gränsen viktmässigt mot vad han klarar, och då är det så jävla enkelt att fan, nu är vi på väg bort och vi ska gå i 20 minuter till, och det här kommer inte han greja, så då kan jag häkta av en kätting och så får han gå utan den tills vi vänder. Så på vägen tillbaka, då får han koppla på den igen. Så då blir det liksom... Det är ju lite så. Då får den ligga där på backen liksom. Så slipper man släpa på den också. Att tänka att nu måste jag släpa på massa kätting själv. För det är fan inte jag som ska träna. Nej, men det är ju som den här 700 meters rundan, eller rundan som sagt var. Fram och tillbaka till busskur liksom då, va? 700 meter. Eller? Du hade ju precis samma upplägg, Tobbe. Precis, exakt. Och jag gillar den idén. Jag har inte riktigt haft de förutsättningarna där jag har tränat. Och då blir det, för det första så får de kanske oftare då dra
tyngre under en längre period än vad de borde ha för att få tillräckligt bra effekt av den träningen. Men oftast är det nog tvärtom. Att man vågar inte häkta på så att de har för lätt när förutsättningarna är bra. Så att det blir en trevlig stund, men det blir inte så jäkla bra träning egentligen. Liksom. Så att kunna ha så fram och tillbaka är nog faktiskt... Jag gillar det jättemycket, för då kan man alltid anpassa träningen efter dagen och efter väder och vind och allt, hur hunden känns. Så att jag gillar ju att ha fram och tillbaka oavsett om man kör en DV-runda eller mer, inte start och stopp där kanske, då är det inte så mycket fram och tillbaka. Men om man har bara sån att man går... Jag går ibland på en gammal fotbollsplan, en grusplan, det är samma där. Jag går liksom kortsida eller långsida. Då kan man ju bara ha att men nu ska vi köra gristungt tvärs över banan. Och sen så hänger vi av lite kätting, så går vi lite vanligt. Och sen så hänger vi på kättingen, så går vi en runda tillbaka. Och så jag tycker att det är det som funkar. När det blir liksom lite naturliga intervaller och allting. Och jag har ett tredje ställe jag brukar dra till. Det är en skidbacke. Ja. Som jag går till. Då får man ju in det här att... För jag gillar att gå uppåt ibland också. Jag tror de använder sig lite annorlunda utav muskulaturen då. Det blir liksom automatiskt att de måste använda framvagnen mycket mer. Precis. Så den är jävligt brant upp. För då får jag träning också, tyvärr. Ja. Skitjobbigt. Ja. Det är jävligt jobbigt att gå för en backe faktiskt. Det håller jag med dig om. Ja. Den är ju riktigt så här brant också. Man typ ska ta kort på den eller någonting, då ser det ut som en liten kulle. Men när man är där på riktigt, då är det så, vad fan, det är ett jävla berg alltså. Så men den är kul, för då är det liksom, då behöver man inte ha så mycket kätting. Då räcker det med så här, du vet, 20, men så här 100% rakt upp för den backen. Då är det tungt alltså. Ja, men precis. Ja, men backträning har jag kört mycket genom tiden också. Och jag gillar det också. Just framförallt, det är ju tips för dem som kanske inte har möjligheten att få tag på så mycket kedjor. Hitta en backe istället då. Då kan man verkligen få det tungt liksom. Yep. Eller sand. Eller sand, ja precis. Eller grus, eller någonting där kedjorna åker ner mycket. För det är ju också en jävla skillnad att dra start och stopp eller vad man vill göra på gräs. Precis. Då blir det ju väldigt mycket kedjor. Ja, jag menar som nu då när det är vinter och det är is och grejer ute, det är nästan ingen idé för att det är för lite friktion liksom. Jag kommer ihåg om det var, det måste ha varit förra vintern när jag skulle gå ut och gå. Det var så här fin vinterdag eller kväll och de hade väl plogat alla gångbanor och skit, så det var ju sån här perfekt gå på snö om man säger. Det var liksom lite, så man sjönk ner lite bara, men sen så gick ut, jag tror att jag satte på alla kättingar jag hade då, var väl så här 65 kilo eller någonting. Och Asker gick en DV-runda i liksom 30 minuter som att han hade... det var... Så, herregud. Missade helt att det var... Men... det går fort och var kul. Nej, men kontenta var att han... Det var ju liksom... Det hade kunnat vara 200 kilo kätting bak. Det vägde ju... Det bara glider ju. Så att det såg ju tufft ut på film, men det var ju liksom inte dugg... Nej, eller hur? Tungt liksom, om man säger. Det var ju bara... Man ser ju nästan, när han stannar kommer ju nästan kättingen i kapp. Liksom. Jag gjorde ju den missen i början också när jag hade Akilla och Flash då. Så tänkte jag att det var ju vinter. Men jag är ju tung, tänkte jag ju. Då vägde jag väl 120 pannor eller någonting. Ja. Så jag satte mig i en pulka och spände båda framför. Så är det. Ja. Och det tog väl... Blev det åka av? Det blev åka av. Det tog några 100 meter innan jag fick stopp på ekipaget, kan jag säga. Det var katastrof alltså. Men då insåg man ju, alltså, friktion har ju betydelse liksom. Herregud. Jag har ju sagt förut, men jag får ju ofta väldigt mycket frågor om liksom, hur mycket vikt är det och hur mycket liksom på kätting och vad det än är. Men det är ju, återigen så handlar det inte om hur mycket vikt som kedjorna väger, utan det är ju vad den faktiska dragvikten blir när du drar kedjorna framåt som spelar roll. Precis. Eller vad du nu drar framåt. Det är det som spelar roll. Det är inte hur mycket vikt som... Jag menar, 50 kilo kätting är inte samma sak i alla omständigheter. Liksom. Nej, men verkligen. Alltså, så, det är ju...
just det där med dragvikt är jäkligt spännande tycker jag. För ja. Det borde man kolla mer tror jag faktiskt. Ja. Men det är det som är det intressanta egentligen. Det är, Ja, för det är väl därför Sivert har tränar mycket så och kan föra över det till olika banor och sånt också. För att, jag menar, 50 kilo dragvikt, det är ju 50 kilo dragvikt vart du än är. Ja, precis. Medan 50 kilo dragvikt på en bana, det kanske är 1000 kilo på vagnen. Medan det är 7000 kilo på en annan bana. Precis. Så då, jag menar, ja, det är klart att det är mycket coolare att dra 7000 kilo, men dragvikten kan ju vara exakt samma. Exakt. Och det är ju det som är, det är häftigt med Siverts mätningar som man ser på olika vagnar där han har jobbat med hjullager och sådär också, där man ser att det som förändras är ju... Jag har aldrig sett de där tabellerna. Nej, jag har den faktiskt. Jag kan skicka över en screenshot till dig så får du se en... Ja, men gärna. För det är rätt coolt faktiskt att se vilken skillnad det ändå är när man har... Han är ju nördig på det kan man ju säga, så att han lyckas ju verkligen också göra förändringen. Men även när man tränar, för det är jättesvårt. Det är jätteblött och regnigt en dag och det är snustorrt en annan. Så samma kedja väger ju, eller de påverkar dragvikten olika mycket då ju. Ja, helt klart. Helt klart. Det vet jag, det är många snackat om det. Jag själv aldrig laborerar med i stort sett, utan jag hänger på mer eller mindre eller fler eller färre kättingar. Men många, har jag hört i alla fall, säger att det spelar roll om man viker kättingarna ett varv till och har dem mer som en klump istället för att man har dem bara vikta en gång eller ingen gång eller så. Jag har aldrig laborerat med det själv, utan jag kör mina dubbelvikta. Det beror ju lika mycket på vilken typ av kedjor. Du har ju kedjor med väldigt stora länkar. Långa länkar och korta länkar. Precis. Så att men jag glömmer aldrig. Jag kommer ihåg när jag körde med min Dobbe för 100 år sedan. Just det här med underlag och snö och grejer. Jag kommer ihåg, jag och Sebbe var ute och gick någon jävla DV. Och det var ju en av de få snövintrarna i Halmstad liksom. Och så... Ja, det gick ju jävligt lätt. Och det var ju verkligen så att när hunden stannade så gled ju kedjorna en halv meter innan det var liksom klart. Ja. Ja, men det där är ju, därför borde man ju, jag tror att fler, alltså det räcker ju med en sån här vanlig bagagevåg typ. Så som de flesta ändå har för att väga sina kedjor, så kan man dra dem lite så man har lite koll på vilken dragvikt det är. Men det beror ju på vad man har för hund. De går ju sällan upp så jävla högt. Nej, precis. Det är jobbigare för Sivert då. Och det är det som jag tänkte på innan när vi sa att Aska är lite så här mittemellan. Så bara, för Sivert, precis. En sån. De här finns ju på Biltema för några hundralappar. Jag vet inte exakt liksom hur... Jag har kollat utifrån deras inställningarna som är på vågen, så jag testar liksom med mina gymvikter som ska väga liksom exakt. Och den stämmer ju inte exakt så, men om du använder samma våg, då spelar det ingen roll. Nej. Om den visar 10 kilo fast det är 12 kilo, det är ändå liksom i träningssyfte eller så. Så då vet du att så här mycket vikt är det just nu, och sen så nu är det tyngre, nu är det lättare liksom. Så. Det kan vara rätt vettigt att veta, liksom, säg att du har 20 kilos dragvikt och du vet att det är väldigt tungt för min hund. Då vet du att 20 kilos dragvikt är tungt nu i träningen, och sen så om ett halvår så kanske faktiskt 20 kilos dragvikt är väldigt lätt. Då vet du att din hund har blivit starkare. Och alltså, jag personligen drivs ju av den typen av data när man tränar. För då ser man ju att man har gjort någonting rätt och att man får ut någonting av träningen. För att tävlingsresultaten är ju lite missvisande på det sättet. För att det är så mycket annat som spelar in. Det är ju också ett resultat liksom, över hur träningen har gått, men kanske inte den fysiska biten. Liksom. Jag tror generellt att folk kanske skulle bli bättre på just träningsdagböcker och annat. Och hålla liksom lite check. Ja, hur gör du där, Patrik? Förlåt att jag avbröt. Jag skulle precis säga det. Jag själv är ju inte... Alltså jag är inte så jävla bra på att bokföra träningen så, eller vad man säger. Utan jag har varit ibland under typ start och stopp har jag väl gjort det en del. Bara för att ha lite koll. Framförallt inte så mycket ute, utan ute har vi med och kört på. Liksom. Det ska vara
Jag gillar ju när det är tungt. Så att jag kan köra start och stopp och lasta på för mycket, men då liksom, jag är nöjd om kedjorna rör sig 1 centimeter och han bara köttade järnet tills de gjorde det. Då är jag nöjd liksom. Jag hade ju varenda DV-runda vi hade gått sedan 2013 liksom. Ja, nej men däremot när jag kör i verkstaden på min lilla gummimatta eller om man säger med släde, då kan jag skriva ner liksom, för där tycker jag det är enkelt, man har papper och penna tillgängligt och man står inne och då kan jag skriva liksom 30 kilo på 2 drag, gick lätt, 40 kilo på 2 drag, lite problem på mitten, eller bara liksom göra små anteckningar. Men de har ju kommit på att det spelar också roll liksom, på en släde vad det är för, det kan ju vara hur mycket allt möjligt damm som ligger på mattan eller vad det är, allt liksom. Så jag har ju uppfunnit en liten egen specialare här inne. Så att jag har ju ett rep eller ett snöre som går upp genom sån här block. Som går upp i taket och sen så fäster jag en vikt som ligger på golvet i det snöret då. Så han får dra den vikten upp i taket. Okej. Ja, det har jag kört. Ja, och så är det en backspärr då, eller vad man ska kalla det. Så han kan inte åka tillbaka, utan det är Nej, precis. Jag kan visa. Det var ju jäkligt spännande, för det här vet jag att det här har ju Sivet hållit på med lite också. Jag har tänkt i de här banorna, men jag har aldrig lyckats. Kolla där, ja. Och sen där nere sitter det ett block. Så den där grejen gör ju att han kan dra den ditåt, men vikten kan ju aldrig falla tillbaka. Nej, precis. Att om han tappar fästet så flyger inte han som en katapult in i väggen. Då. Så då kan vi sätta på, om jag hänger en 15 kilos kaka där, då vet jag att den 15 kilos kakan det är 15 kilo som ska upp. Och den väger ju, draget blir ganska kort, det blir ju bara vad takhöjden är. Så här inne är det väl 2,40. Men då kan vi ju köra träning på att nu ska vi dra 2,40 och det kommer vara exakt lika jävla tungt hela tiden under de här 2,40. Så det var väl tanken med hela grejen. För jag ville ha att... men jag gillar ju när man kör lite så att ett drag behöver inte alltid vara att det blir liksom som det oftast blir på vagn. Att om man kör och så startar vagnen, det kan vara tungt och sen bara man får rull på den så går det liksom vägen. Utan jag gillar ju när de har lite inbyggt i sig, eller får inbyggt i sig, att ett drag kan vara jättetungt hela vägen. Och jag vill ju väldigt gärna att en hund inte slutar förrän jag ber den. Utan att det finns, pannbenet finns där, att jag köttar på för Husse han har inte sagt åt mig att stanna, eller han eller hon, vem det nu än är, liksom att jag vill gärna att hunden för jag har sett det så många gånger när man står och bromsar vagn på tävlingar och sånt, att superduktiga hundar och handlers, och så hunden börjar och man ser liksom, fy fan, det här var tungt, och jag som står där bak, man ser liksom hur vagnen är på väg, den kommer det börjar rulla, och så ser man bara, hade hunden jobbat i 2 sekunder till så hade det kommit, men så stannar hunden istället. Att det blir så här, men jag får inte igång den. Då har den jobbat i 5 sekunder, säger vi, eller 10 sekunder, eller vad det än är. Och där vill jag som handler ha att jag vet att men så länge jag liksom ber honom så jobbar han. För jag kan ju se när man står där och handlar att shit, den kommer, vagnen är på väg. Så bara jobba, liksom, så ser man, så kommer ju vagnen. Och då, där tror jag att man kanske får den vinningen, att har man vant in att ett drag kan vara jävligt tungt, jävligt länge ibland. Så blir det inte det att man, det är bara starten som är lite jobbig, och sen så är det bara knalla vidare. Sen är det såklart, återigen, alla hundar är olika. Man kan träna alla hundar på samma sätt och tro att man ska få samma resultat eller någonting. Men det här är bara hur jag har gjort med Asker och efter våra förutsättningar, och det är ju inte alls säkert att det skulle med någon annan. Jag kände ju det med Skilla, där var det ju liksom ingenting. Hon kunde ju bara stå och stampa. Fisen hade inte riktigt kommit dit ännu. Men det ser man, en del hundar har ju det där naturligt liksom. Ja, men såklart. Att de aldrig slutar. Men jag tror också att
även om de har det naturligt så finns det en del i träningen också att man faktiskt har tränat på ett sätt där hunden har ett självförtroende där den alltid tror att den kommer lyckas med. Och som du säger, den jobbar tills den får reda på att den inte ska jobba längre. Och jag har sett det också som du säger så många gånger att 1 sekund till. Ibland säger man så, tryck en gång till så kommer det bara rulla över, sen har du den liksom. Och det är så frustrerande när man står där och så ser man att och det är verkligen, det är en svår sak att träna på, men jag tycker det var häftigt just det med vikten där och få till just det där att man känner igen att det kan vara tungt hela tiden. Det kan vara, men det blir väl kanske lite som, inte helt då, men räls är ju liksom lite tungt hela tiden. Det blir ju ändå lättare oftast eftersom att förutom de kanske absolut tyngsta dragen så får de ju upp fart på vagnen. Och så fort farten har kommit så blir det ju lättare, då sjunker ju dragvikten såklart. Precis. Så att även om det är en konstant lutning och sånt, så fort du får fart på någonting så det blir ju högre dragvikt i starten och sen så sjunker ju dragvikten när du får lite fart. Precis. Det är klart att, men är det ett väldigt tungt drag där farten uteblir för att det är så jävla tungt, då är det ju konstant dragvikt på rälsen. Jag har ju funderat på det här med länge då, om man skulle få tag på någon sån här jävla gigantisk havsfiskerulle liksom då, va? Och montera och så bara koppla fast i bakändan på vagnen. Där du verkligen kan justera in motståndet. Exakt. Ja, justera in slirbromsen liksom. Ja, men varför inte? Det är bara att prova. Det finns ju mycket sånt här som man kan verkligen, framförallt har man då en inomhuslokal så där, som båda ni faktiskt råkar ha nu då, så är det lite lättare också att göra en sån sak och hitta något permanent som man kan utveckla liksom. Absolut. Men är det där klättringsblock som du, alltså från... Nej, det är ju vanliga båtblock från Biltema som, sån här som, det är väl till tampar i segling och jag vet inte fan, jag är ingen... Nej. Du får skicka en sketch, Patrik, liksom. Men det är liksom... Du får göra sån här riktig Ikea-plan, liksom. Nej, men Biltema har ju jäkligt mycket bra grejer som just på båt, om vi nu ska göra reklam för dem, så där får gärna sponsra med varmkorv. Ja, min lunch idag var ju på Biltema, så att men det är helt klart värt att titta på liksom. Det var skithäftigt. Jag har funderat på den där saken många gånger och just det här med att det inte ska dras tillbaka om de misslyckas, det är väl den som jag inte hade jag tror det just den heter fiolblock, men sen finns det såna här grejer som sätter på väggen också, du vet, såna här små nypor. Ja, precis. Som VP Sveriges MacGyver liksom. Men det går ju, om man bara är lite kreativ så går det ju. Alltså det är samma som samma som mitt säger, men det här med, för jag kör ju samma anordning, så kan jag ju istället för att fästa en vikt i snöret så kan jag hålla i snöret själv. Det har ni säkert sett. Ja, precis. Och det gillar jag också jättemycket, för då kan jag ju liksom hålla emot stumt så länge jag vill, och sen så när jag är liksom nöjd med jobbet han lägger ner och hur mycket, alltså då släpper man efter lite. Så det blir väldigt lätt, tycker jag i alla fall, att tajma när han får belöningen att komma framåt liksom. Ja, precis. Så att om man har en hund som jag tror i alla fall att det kan vara bra sätt, så har man en hund som har viljan att komma framåt men kanske inte självförtroendet eller pannbenet att göra det så länge under motstånd, då kan man ju kanske vara en bra grej att du kan vara med, du kan ju jobba nära då också, och sen så håller du emot, men sen så när du vet att innan det fuckar upp och hunden inte vill, då släpper man efter lite så hunden lär sig att fan, jag kommer ju framåt, så kan man ju förlänga den med någon halv sekund då och då, eller en sekund, eller till slut så kanske man har en hund som står i 10 sekunder och köttar nonstop. Men man bygger in det. Det är ju så vi har kört vagn här alltid.
Men det är ju fantastiskt att göra som en vagn, men det krävs ju att den som bromsar för det första kan läsa hunden. Exakt. Och ha känslan för det. Ja, du är beroende av en annan, ja, precis. Och då är det också det här att lagget som blir, eller fördröjningen som blir mellan att du säger putta till att den puttar, det kan vara skillnaden från att hunden ger upp. Exakt. Till att när du sitter framför och har liksom direktkontakt med hunden och du bara ser att nu släpper jag på, smack. Och sen så, då kommer den instant liksom. Fan nu vart jag amerikansk också. Men vad säger man? Det är helt fantastiskt. Det blir liksom men direkt. Precis. För alla våra internationella lyssnare. Så, ja, eller? Exakt. Nej, men jag gillar den, precis. Jag gillar verkligen den idén. För att just få till det där. För jag tror att många som sitter där ute och lyssnar så är ju starterna och just kanske få det där. Få en hund som orkar kämpa på i några sekunder till. Är svårt att få till. För att gör du det med start och stopp till exempel. Ja, men då har du kedjor som. Då ska du egentligen hänga på kedjor som är så pass tunga. Du ska kunna tajma in det på några gram. Och då snackar vi liksom om en sån här anordning när du håller med hand bara. Det handlar om material för 200 spänn. Precis. Och du kan ha med dig ryggsäcken och du kan fästa den i vilket jävla träd eller stolpe som helst. Så du kan ha den med när du går på gör något annat. Sen kan du sätta fast den i ett träd och sen så kan du träna start och stopp eller vad man ska kalla det med den här lilla anordningen. Och det har jag gjort massa gånger. Men det är ju lite där som du sa Patrik, det är lite var lite påhittig liksom då och bara försöka hitta jävla lösningen. Det är ju som jag alltid har fått säga i och med att jag inte bil och körkort och grejer. Ja, men man har ju fått hitta lösningar. Man har ju fått hitta sätt som funkar och liksom och sen är det just alltså om ni tar nu till det här att får hund att fortsätta att trampa vid vagnen så jag menar men gör du inte allt det här jävla tråkiga jobbet med de här DV-rundorna eller de här start-stopp-passen i veckan eller så är det ju i princip omöjligt att komma dit. Om du inte har en jävligt speciell hund. Alltså, jag kan ju se, jag gjorde jobbet med Akilla till exempel. Men hon stod ju aldrig och trampade på det sättet. Nej. För att vi kom aldrig dit. Jag gjorde ju allt det andra jobbet, gjorde jag ju. Det fanns massa saker jag kunde gjort annorlunda där också. Men det här var en sån sak jag verkligen funderade på. Men jag hittade ingen bra lösning hemma i trädgården liksom. Men jag hade inte tänkt på båtdelen på Biltema mer än att jag köpte kätting där liksom. Men det hade ju underlättat som fasen att kunna få det där de där extra sekunderna och just ha kontrollen. Jag gillar ju att man kan sköta träningen själv, att man inte är beroende av någon annan. Exakt. Och att man inte är beroende av en vagn. För att vi har inte så många vagnsmöjligheter i landet överlag liksom. Det kan vara ett av de stora problemen för sporten liksom. Det är ju helt klart det som alltså under uppbyggnadsåren och sånt innan vi kom ut på tävlingsbanorna då var vi väldigt ofta ute på Hundläroverket och körde vagn. Gjorde vi, men det är ju det som vi absolut gör minst av nu för tiden. Det är ju liksom det blir väldigt sällan vagn. Precis. Så senast vi körde vagn nu det var jag tror vi bara kört det passet på EM. Och det är så länge sedan alltså. Ja, det är nog så länge sedan. Och det är ju lite då, jag hade ju egentligen inte behovet att köra så mycket vagn med freestyle eller skilla liksom, när de väl var. Men som man ju haft det så förspänt med lokal och det ena och det andra så det har varit lätt att göra det liksom. Nej, men då varför skulle man inte göra det? Men sen har man inte slavat med de andra delarna bara för att man har haft tillgång till vagn. Liksom haft lätt att köra vagn. Nej. Så, men jag fick det ändå lite så här. Ja, alltså jag fick det lite visat för mig när vi hade varit borta så länge och vi kom tillbaks. Och allt kan alltid bli bättre. Men allt var liksom, jag var jättenöjd och det var bara så här, fy fan. Så att, men sen tycker jag personligen är inte så här, jag tycker inte att det är skitkul att dra
träna vagn, några stycken när det är, alltså om man är ute då, nu, vi säger att det behöver inte vara så kallt som det har varit nu, men vi säger att det är 5 minus och snålblåst och kallt, och jag tycker att det ska vara liksom någonting kul och härligt. Det ska inte vara att man kommer dit och hunden står och bara så här, jag vill inte vara här. Jag har blivit för gammal för att vara ute. Jag är så jävla bortskämd nu. Nu när det har blivit som det har blivit med lokalen här. Men jag menar, vi har fan haft den i 10 år liksom. Fan, jag saknar inte tiden när vi stod på ett jävla parkeringsdäck här i området på en jävla bullbana liksom mitt i vintern. Fuck no, jag är för gammal för det. Ja, men det är... Även om man gör det och man tänker att men det är bra att få in träningen, men ja, alltså det är klart att vissa hundar skiter fullständigt i vad det är för väder och vind. Men jag vet att Asker tycker inte att det är skitkul när det är iskallt och blåser. Nej. Han jobbar ändå, men när man tränar VP så är det ju ofta en del dödtid. Ja, men nu är det någon annans tur, du måste vänta eller liksom. Och ja, så jag tycker att då kan man göra mycket annat på de 3 månaderna när det är som jävligast liksom. Så att vi kör ju väldigt mycket annan träning. Vi simmar och vi kör springpole och vi kör löpband och mill, och det är liksom när det är kallt och jävligt, då kan jag gärna gå en DV-runda istället. Där man liksom är aktiv hela tiden i 30 minuter och sen hoppar man in och är klar liksom. Då blir inte den här dödtiden att man ska stå och vänta och frysa och bli kall och stel. På tal, innan jag glömmer då, Patrik, du kan väl skriva till mig efteråt med pris på cirka liksom, storlek upp till Malle. Ja, kan du väl bara då, så jag glömmer det. Jag är lite tankspridd och förvirrad nu, det har varit på sådana månader, så att jag glömmer skit. Men på tal om det, så liksom, men millträning, hur mycket mill? Nu kör du ju det vanliga elektriska också, men det är inte lika många som har den möjligheten. Men millen, är det ett par gånger i veckan det också? Asker är ju skomakarens barn då, så han har ju faktiskt ingen egen mill just nu. Nej, det är bara testpilot. Ja, det har blivit så. Så att han får springa mill så fort jag har en färdig kundmill. Okej, ja. Men annars, han har ju alltid haft en mill. Men det var att jag plockade isär den för ett tag sedan. För jag behövde nog delar till någon annan mill, och så blev det så. Så att, men annars så, men nu på vinterhalvåret tycker jag gott man kan köra. Alltså, jag tycker också att det spelar roll hur hunden kör. Han kör ju så jävla hårt på millen. Så han är ju verkligen död efter. Så för hans del räcker det gott och väl med 2 gånger i veckan. Precis. Men har man en hund som står och travar lite fint liksom i 30 minuter, och då är det ingen återhämtning att tala om sådär. Då kan man väl köra liksom hur ofta som helst egentligen, tycker jag. Precis. Men för Askers del tycker jag väl optimalt skulle nog vara ungefär 2 gånger i veckan. Fisen var ju också totalt hjärndöd när vi hade millstående i lokalen. Det var ju liksom, även om du hade kört aptung DV med henne, så hon var liksom typ spyfärdig. Hon hade kört flört efteråt. För hon fick alltid flört som belöning efter hon hade dragit. Och lik förbannat så hoppade hon upp och ställde sig på den jävla millen då, va? Och sen var det ju bara fullt dös till liksom, hon visste ju inte vad hon skulle ta vägen. Jävla hund. Så hon tyckte ju verkligen det var apkul. Oavsett liksom. Men det var ju också det fanns ju inget sakta. Nej. Nej, men det är ju samma. Nej, men hade han en mill så hade det nog blivit 2 gånger i veckan. Nu blir det som sagt varje gång han har en att testköra på. Så men precis. Ibland blir det 2 gånger på en vecka, ibland blir det ingen gång på 2 veckor. Och ibland blir det som nu för några dagar sedan. Då var det liksom 2 dagar efter varandra. Så det är lite olika. Jag är inte så jävla uppstyrda med träningen. Jag får anpassa mycket träningen efter tid och med livet runt omkring. Så att jag har liksom inga bestämda dagar och så. Men jag försöker aldrig köra liksom samma grejer 2 dagar i rad i stort sett. Utan det blir ofta liksom, vi kör löpband och springpole idag. Då blir det simning imorgon och så blir det DV nästa dag, och sen kanske blir en vilodag, och sen så blir det start och stopp, och sen så bara försöker att anpassa liksom allt efter vad jag hinner med, och så jag försöker bara alltid vara
ganska effektiv i det vi gör så att det ska ge någonting. För jag har inte alltid så mycket tid att stå och träna i flera timmar. Jag vet mycket har bjudit in mig till att komma och träna i Uppsala länge. Liksom. Det ska vara jättekul. Men jag har sällan liksom en halv lördag på mig att dra och träna. Nej, precis. Och sen är det lite då det du sa precis. Och det är lite så här en grej som jag då. Ja, men om du nu inte har möjligheten att träna liksom 3 gånger i veckan eller whatever. Nej, men de passen du kör, se till att de counts liksom. Att det verkligen blir träning av det. Så det. Men det skulle jag också säga att alltså, har man inte möjlighet att träna ofta och mycket så är det bättre att man tränar sällan men hårt. Om vi säger så. Faktiskt. Bättre då att det är tungt som du säger. För att då har de ju tid för återhämtning. Liksom. Ja, men det är väl lite så här ledordet, vad ska man... Just för att Asker är som han är och tycker allting är kul. Och han tycker om att göra saker hårt och tungt och all in. Så att det blir mycket sån träning där han får köra slut på sig. Eller slut, men alltså han... Det är sällan det är liksom ett träningspass där han bara så här, det här var ju superkul, ska vi gå hem och lägga oss nu? Utan han vill ofta köra mer, men det är ofta jag som får säga att nu är vi nog klara, gubben. Är vi klara, gubben? Ja, nej, jag tränar ju inte nu. Jag är ju i planeringsstadiet. Men det kommer ju bli mycket ändringar jämfört med hur man körde innan. Eller körde med fisen. Så får man ju se vad han tycker och tänker om det hela. Ja, men det var jag rent personligt då, som inte har någon hund, så tycker jag att det är sjukt kul det här sista året egentligen med de här poddavsnitten som vi har spelat in, där vi har pratat mycket träning med många liksom duktiga i sporten. För man får upp liksom ögonen för hur många på så många olika sätt som det faktiskt tränas där ute. Det är många vägar som leder fram till bra resultat liksom. Och det gör mig ändå jävligt glad, för att det är ju lika många sätt som det finns. Alltså det borde ju finnas lika många sätt som det finns hundar. Just för att ungefär det är ingen hund i den andra lik. Så att det är det jag menar med att jag kan bara tala för, jag har bara haft en VP-hund, så att jag kan ju inte alls applicera det här på någon sorts att det ska funka, utan jag vet att det har funkat bra för oss. Sen det jag säger om mina tips, eller jag kallar det inte ens för tips, jag bara berättar hur jag har gjort. Jag har ju ingen aning om det är liksom applicerbart på andra hundar egentligen. Men det är lite som jag och Johan har snackat om. Jag vet jag snackade med Sivert om det i telefon häromdagen. Just det här att som det är nu i VP-svängen, det är ju fler hundar som faktiskt är träningsprodukter. Back in the day var det ju, alltså, det var survival of the fittest. Alltså de hundarna som klarade av det här, men så fort de klarade en vikt så lastade de på ännu mer, och liksom, det var bara hela tiden. De som klarade det liksom då, de var riktigt jävla bra. Men som det är nu så är det ju liksom fler hundar där de kanske inte har varit sådana naturbegåvning eller haft alla fysiska förutsättningar, men de har tränats bra och blivit fantastiskt bra VP-hundar liksom. Så det är nog stor skillnad. Det är väl jävla tur att vi har lärt oss någonting på de här sista 20 åren i alla fall, som sporten har hållit på. Det hade ju varit tragiskt annars liksom. Men det hade varit skoj att börja... Vad sa du? Förlåt jag avbryter, men på samma där, just det att grejen är ju det att om man tittar back then så var det också där det var en grej skulle funka på alla hundar. Man ändrade inte någonting liksom då, utan bara nej. Men man körde en staffe på 11 kilo på samma sätt som du körde en boel på 60. Ja, men man visste inte mycket mer då. Och man kanske... Jag tror nu slår jag på vår trumma ganska kraftigt här, men tack vare att vi faktiskt har pratat med många här nu. Och man kan lyssna på det igen. För att vi har ju pratat genom åren, har vi pratat mycket med varandra. Men man glömmer bort ganska snabbt när man har haft ett samtal på en tävling eller
kanske till och med i alkoholdimman på kvällen, så kommer man inte ihåg så jävla mycket dagen efter över detaljer som man har pratat om. Så man har fortsatt i sitt eget spår. Men nu är det fler också som har tänkt igenom sin träning och ta en sån som Sivert som verkligen har analyserat vad han har gjort. Och du har ju också tittat på vad har vi gjort och hur funkar Asker och vilken träning passar oss båda. Ja. Inte bara Asker ska jag säga vad han tycker är kul, utan det är lite vad du tycker är kul också, för att då är det roligt att träna. Ja, helt klart. Men det är ju det har ju inte funnits något dokumenterat innan, så ändå det här med podden och att man har snackat med så många liksom, och så nu Patrik är med då, det är inte första gången, och Sivert har med ett gäng gånger och Nilsen och liksom, och Juno liksom, det är ju många som har lyckats med bra hundar. Ja, men Pia-Lotta har ju lyckats med ett gäng liksom. Så jag menar, nu finns det ju faktiskt att folk och nya kan gå in och lyssna på och liksom ta till sig av alla andras erfarenheter. Jag tycker det är superbra, och som sagt jag har fått upp ögonen för fler sätt att göra det på liksom. Och det svåra är att vara ödmjuk och lyssna in vad alla säger och samtidigt då sortera upp det som skulle kunna passa till sin egen hund. Det är ju det absolut svåraste här. Ja, alltså bara avsnittet med Irene, och nu tar vi då Sandra på Fysiokanis, och sen då att jag har knutit band med han, den här Martin Thomsen då, som har lite koll eller lite kunskap då. Alltså det har ju fått mig att tänka om. Gäller så mycket grejer nu inför hans och liksom. Ja, men man behöver tänka efter ibland liksom, så är det ju. Ja, men nu ska vi inte missa slutet på den här inspelningen, så vi har några minuter kvar. Men om jag har tolkat det rätt så är Asker fit for fight för den här säsongen i alla fall. Han är fit for fight och peppar tar vi det. Exakt. Så länge ingenting annat händer eller whatever, så är det ju... Ja, då är vi helt redo när säsongen... Jag vågar inte säga sådana grejer liksom. Men det får man göra, tycker jag. Det ser bra ut just, men det är liksom, i alla fall. Ja. Det ser jättebra ut, och han vi är på väldigt god väg och jobba oss tillbaka till... Jag hoppas ju såklart att vi ska komma till samma kapacitet som vi var på 22 då. Det får vi se, men det ska göra vårt bästa. Jag hoppas ju såklart kunna bli på bättre nivå, men ja, men eller hur, men det är som sagt, det tar lite tid, men det är skönt att han har den grunden att stå på. Det underlättar liksom. Helt klart. Ja. Och det ska bli spännande att se när det kommer ut lite datum för tävlingar och sådär. Det borde väl komma inom... Ja, nu är det här ju i januari, men inom ett par månader i alla fall, så innan mars är slut så borde vi veta, tycker jag. Det är jag rätt övertygad om. Jag tror det också. Det kommer ut innan dess. Ja, det ska bli riktigt spännande att se faktiskt. Riktigt kul. Jag är superpeppad på den här säsongen. Jag vet inte varför, men det känns som att det har hänt någonting med sporten. Ja, men jag tycker pandemin. Att det men det finns ju en anledning till att jag har dragit på alla tävlingar. Även fast jag inte har haft min egen hund att tävla med. Som sagt, jag är supertacksam att jag har fått låna diverse hundar att köra med. Det har varit superkul, men det är ju liksom anledningen till att jag har dragit det, för att jag tycker att det är superbra stämning. Jag tycker att det är jävligt kul. Jag tycker att det är bara genuint roligt att vara på där tävlingen är liksom. Precis. Så att jag är absolut väldigt peppad på kommande säsong också. Det ska ju såklart bli extra kul att köra med min egen hund igen. Men eller hur? Det är en nivå till liksom. Ja, det är det ju helt klart. Det är liksom, jag tar varken egentligen med eller motgång med någon annans hund. Känner jag liksom inte är så mycket min förtjänst, eller vad man säger. Däremot är det jävligt kul att bara vara på banan med någons hund. Men med sin egen hund så blir det ju liksom, man vet att man har gjort jobb. Man vet vad man har tränat på. Man vet timmarna man har lagt ner. Så det blir en helt annan stolthet, eller vad man ska säga. Man känner en helt annan
glädje och allt inför att lyckas eller allting liksom. Precis. Så men det har ju investerat mycket mer, både känslomässigt och tidsmässigt liksom. Det är klart att belöningen blir också på något annat sätt, framförallt när det går bra. Såklart. Ja. Det är helt rimligt tycker jag. Så är det ju liksom. Så det har varit jävligt lärorikt att köra med andra hundar också. Det ska man ju inte sticka under stolen med. Det är sjukt spännande. Ja, det är ju ett tips till alla. Får man chansen att testa någon annans hund, så ta den. För att det är en upplevelse. Även om det bara är på träning, så är det fortfarande en upplevelse. För man inser hur fast man är i sina egna rutiner med sin egen hund. Så tror man ju liksom att men jag gör ju så här med min hund. Och det är bara att göra så här. Och den andra hunden står där och bara, fan vill du för något? Han bara, men alltså, hallå. Och den bara, vad? Eller kan du inte bara göra som Asker? Nej. Men fan är det? Fuck you. Eller hur? Ja, men det är så, exakt så är det. Ja, det är helt fantastiskt faktiskt. Det är otroligt lärorikt och man blir snabbt ödmjuk inför uppgiften. Men det var faktiskt jävligt kul, för jag körde ju Tigre ett gäng gånger under säsongen i år. Och där kände jag ju verkligen hur det blev bättre och bättre allting under säsongen. Och jag tror att det var den sista tävlingen, om det var den Last Chance, tror jag. Dagen före SM. Ja, precis. Last Chance. Då var det ju en riktig sån där... Alltså då kände jag bara att jävlar, nu hade vi verkligen... men då hade vi kommit någon vart. Vi liksom började förstå varandra. Det kändes som att vi var ett team liksom. Och det var... Då var det verkligen så här... fan, nu var det riktigt kul alltså. Man började... hon förstod lite vad jag vill. Jag förstod lite mer hur hon funkar. Och det liksom hela... och hon jobbade så jävla fint alltså. Så det var sjukt häftigt att bara få den utvecklingen med en hund som man bara träffar liksom på de tillfällena liksom. Och ändå kunna... Det var häftigt och lärorikt att man liksom lär sig själv och anpassa sig lite och läsa av situationer och allt möjligt. Så det var skitkul. Ja, det är ju fantastiskt. Ja. Det får bli de avslutande orden faktiskt. Att det var fantastiskt att köra Tigre på Last Chance. Fantastiskt att köra Tigre. Ja. Alla andra har jag kört. Jajamän. Alla småhundar. Ja, men det var riktigt bra. Men hörni, vi kommer brytas alldeles strax. Stort tack Patrik. Tack själv. Hörs vi inte innan så ses vi på någon av tävlingarna. Det gör vi garanterat. Toppen. Ha det gott. Toppen. Ha det bäst. Hej. Ja.